Vad ska ni köra? Vad då, Nico? Jo, jag blev shotten som gjorde för en vecka sedan. Ja, drygt. Så att den har stått och dragit, ja. Och fin och så vidare. Och det blir inga vanliga shotglas heller. Nej, vi kör ordentligt här. Ska jag hjälpa öppna här? Ja, jag vet, jag är orolig att det är dra som flyger alltid ut. Nej, det är en ordentlig jävel, så vi ser vem som blir fullast fort. Den har blivit grumlig, de är ju svart efter vi var färdiga med den, men jag vet inte varför de blir grumlig. Det är kvar lite bitar i den också. Ja. De har inte riktigt smält. Alltså, du tog ju mindre än mig. Fuska inte nu, Nico. Vi sa ju att vi skulle köra lite tequila här också, men det blir inte på grund av att det är fel dag. Ja, Det är söndag idag. Söndag, vi skulle dricka igår, men ja. Tequila går. Vi spelar väldigt här, ska vi inte ta oss? Nej, vi kör. Ja. Skål då. Helvete vad god den var. Men jäkligt tjock. Den var jävligt tjock. Jag tycker inte det var speciellt gott. Alltså, jag tyckte det var god smak. Men det kommer bli jobbigt att få i ett helt glas. Men jag tycker inte den var god alltså. Salmiaksmaken var god när jag kom efteråt. Jag tycker inte man ska blanda jungelblå med sprit. Nej, det tycker inte jag heller. Men alltså, den var ju inte icke-drickbar. Nej, den går att dricka, men det är inte så att jag ska gå på en krog så här för en jungelblå shot. Nej, inte som Toxic Waste. Nej, inte som Toxic Waste eller... Nej. Jag tror det skulle påminna lite mer en turkisk peppar, för det brukar vara gott. Men ja, det var ju lite... men det här var ju... massa bitar. Små bitar. Ja, jag tror de skulle ha smält för det här dagen. Vi har väntat med en vecka. Jag har gått och skakat i den också och allting, så att... Nej, nu var den inte god. Andra klunken. Nej, den var fan inte god. Ja, men det enda jag gillar är eftersmaken. Den är jättegod. Det är salmöken. Ja. Det här i början är som... Det är som... Har du tänkt på det? Att det är ungefär... Om man ska jämföra någonting... när man har blandat apelsinjuice, alltså pressat själv, så blir det lite bitar. Alltså den blir ju tjock. Tjock? Ja. Vad menar du? Ja, men när man pressar i en apelsin, i en sån här juiceapparat. Eller grepp en bild där, så du säger så. Och så kör man ner allting, så blir den ju tjock och så blir det... Kör ner allting vadå? Ja, men apelsinen. Ja, skitsamma, vi spolar förbi där. Skål! Men nästan det värsta problemet är att den är så jävla tjock. Den är inte god alltså. Alltså eftersmaken, ja, men... Ja, eftersmak, det är när man sitter och suger på den, så liksom att eftersmaken är jättegod. Mm. Men det första att säga... Det här var en tvåa av femma. Ja, det stämmer nog. Ja. Det är inte Toxic Way Shot, den var ju jättegod. Vad hittar du på nu? Djungelblå shot. Det var faktiskt du som hittade på det, Nico. Vi måste ju få ner det. Vi har ju lovat att ta en rejäl. Ja, den vinner lite på att däcka på stycken faktiskt. Mm. Allt har det varit bättre. Det har druckit lite. Nej. Men... det är inte... Jag skulle inte kunna svepa glaset. Nej. Det går inte. Det går inte, den är för tjock för det. Men... vad heter det? Ja, det här var ju ett misslyckande. Ja, men det är konsistensen som är jobbig också. Ja, det är konsistensen för att den är... tjock. Ja, det är det som gör det jobbigt. Mm. Men vi har ju lovat, så vad fan. Ja, vad ska vi göra med den här flaskan då? Vad ska vi göra med den här? Vi gör så här att jag har fått en jätterolig idé. Vad? Magnus! Du,
kan ta man hit och smaka den här. Ja, den kanske gillar. Vi har ju kvar kylskåpet också, ja, som har gått till Micke. Ja, just det. Den är kvar i kylskåpet. Vi gör så här, Mikko. Jag vet ju att vi har sagt att vi kommer ta ett tequila race med Magnus. Ja, just det. Så, alltså så kommer Magnus få smaka på lite chili shot. Så får vi se hur jävla tålig han är. Ja, kanske det här också, men det här vet jag. Den här kommer inte gå ner hela flaskan. Nej. Jag är nöjd med glaset, kan jag säga. Eller nöjd, men jag har inte i glaset. Jag är inte nöjd över det. Ja, det var alltså en riktig lättdown här, Djungelbrors 8. Vill ni försöka göra det, ni kan göra det, men... Ja, ni vet vad jag tror detta är. Vi hade för mycket Djungelbrors. Ja, vi skulle ha haft en påse. Ja, jo, vi hade för mycket. Och det... Vi hade 3 påsar på 1 liter. Ja, det var lite mycket. För att vi fyller ju till, ja, det då, ja. Och så nästa sprit. Det var ju ett misslyckande. Jag har varit misslyckande. Men, ja, vad säger vi? Tömma upp klippet. Så ses nästa gång.